kommer hit och hänger någon kabel kort och tvärs. Men där ska Håkan fixa. Och han? Där han, ja, där får ta han. Jag vet inte. Han dyker upp när han dyker upp. Han är chef, han får göra som han vill. Han var inte här sist jag var här. Det är Marco som har varit igång och något eget kanske. Vi är hemma hos Marco och ska... han ringde för typ 2 veckor sedan. Jag kan visa här borta. Mm. Och för, kan det vara 1 år sedan eller något sånt här? Så var vi här och grävde lite med värmepumpen. Och nu här för 2 veckor sedan så ringde han och sa att trycket på kalla sidan, alltså spritsidan, det som var nere i borrhålet, hade försvunnit helt och hållet. Han hade fortfarande värme och allting, men inga konstigheter så. Man sa att det ser lite konstigt ut. Så jag sa, ja, men jag kommer ut och kolla på det. Så nu när jag var här sist så var den här, som vi ser nu också, så är den helt i botten. Och det kan ju bero på x antal saker, att jag tycker att den försvinner. En av dem är att just expansionskärlet är trasigt. Så det var här i början av september, så en månad sedan nu då. Och då fyller jag på trycket igen, men nu nere på noll igen då. Då är det ju... antingen luft i systemet, men i och med att jag spolade det här för typ 1 år sedan så tänkte jag att det bör det inte vara. Då har vi ett läckage någonstans. Så kom hit och felsökte lite och greja och kunde liksom inte hitta någonting. För det går egentligen bara ut i sidan här, rakt ut, och sen så drar slangarna ner i plattan. Och sen så går det ut till en energibrunn då, och sen ner i ett borrhål. Men vi höll på och felsökte lite här och så tog jag bort fronten på den. Så kan vi se här, nu har jag skalat av isoleringen. När jag drog av isoleringen här så började det droppa lite grann då. Så här har vi ett läckage. Nu är det nog lite svårt att se här, men på baksidan här utav den övre klämringen, eller möttern, rättare sagt, möttern, är sprucken på mitten. Den är helt av. Det är där då, som ni hör så är pumpen är ju igång. Det sprutar liksom ingen, så den håller så pass tätt att ja, vi tappar inte hela, ja, det sprutar inte ut sprit helt enkelt. Vi tappar ju trycket då. Det vi ska göra idag nu, när jag var här sista, så har vi beställt reservdelar. Så vi har nya slangar, det är lite speciella längder på de här. Och sen så ska jag börja tumma spriten lite. Börja släppa på kopplingarna och allting. Stänga av slingorna ut i borrhålet så att vi behöver inte tumma all sprit om vi säger så. God morgon! Jag fick ju ta med mig stegar och grejer. Jag tänkte att vi ska kolla lite hängrännor och så. Marco måste ju kolla så att det inte har massa löv och skit i hängrännorna. Det är ju höst va, man måste ha lite underhållsarbete. Vi ska kolla hur det har gått med... Rickard håller på med pannan där, jättebra. Det ska bli intressant att se vad Marco har gjort. Jag har inte varit här på länge. Det är ingen takräck på min kärra. Jag fick ta släpet. Men jag tänkte att vi ställer den där på en grupp och rensa lite. Eller också kanske han får hjälpa Rickard också, jag vet inte. Han är väl med barn och skjutsar barnen nu, misstänker jag. Har Marco själv på med? Nej. Nej då. Vad är det vi har fått bastning på? Styrningen. Det är elektriker. Ja, vi har inte satt in styrningen ännu för ventilerna. Nej, vi behöver ju el. Ja, ett väguttag. Ska vi sikta på den här sträckan då? Ja. Om jag bokar någon dag så kör jag upp det där och sen får du komma ut när det är klart. Mm. Och så sätter jag upp väguttaget den nästa vecka då. Ja, det vore skitbra, för då kan vi... Och kan vi göra klart det här? Ja. Så har vi lite återställning runt omkring där. Och ja. En inspektionslucka och lite sådana saker. Mm. Men det ligger ett väguttag här. Det är bara att jag liksom, vi sätter upp det och klämmer fast det, för det är allt som behövs då. Ja. Vad är det här? Fiber. Nej. Är det? Ja, men den här nya trådlösa fibern som inte är trådlös. Man får dra en liten kabel så här istället. Jag vet faktiskt inte, jag tror att det här kan vara... Det är den här provisoriska inkopplingen vi gjorde med den här Weiserström... Nej, den här Schneiderströmbrytaren. Touchkontrollen, för att han skulle få testa sig fram och se vad han tyckte funkade bra. Och nu har han väl bestämt sig, så nu kan vi montera in det här på riktigt. Okay. Ja, men då bokar vi nästa vecka då, så vi får det klart. Där har vi tunnan sen då. Lite påfyllning och urluftning utav kalla sidan. Vad är det man har? Är det sprit eller vad? Ja, precis. Just här då, Marcus har de här grejerna. Det är alkohol, så det här är ju rent då, så det här ska spädas ut sen. Och här har vi en samma lika, fast den här har vi använt på ett annat ställe. Så den är klar, färdig, utspädd. Så vi får se om jag behöver ha, antagligen behöver jag inte fylla på så mycket, så det räcker nog med den här som är färdig. Det här är ju då som en påfyllningspump. Man häller i spriten i den här. Sätter vi på slang och sen så sätter vi den inne på, sätter som ett påfyllnadskoppel
Hur går det för dig? Jag vet inte. Monterar jag backkamera på släpet eller någonting? Nej, men så monterar vi slang på den här. Och sen så trycker man ju då. Då suger den upp det som är i behållaren här. Trycker ut det på systemet. Och sen så stänger man en ventil så man en till slang tillbaka ner här. Så att man tvingar ner i tunnan. För på så sätt så tvingar vi ner luften i den här tunnan. Åka ner. Idag ska vi laga Marcos värmepump. Det fixar Rickard. Han ska spola ur alla slingorna. Vi ska gå igenom allt som ska göras inför nästa vecka. Och jag tänkte att Marco ska börja lite lätt med att gå upp på taket, rensa hängrännorna, kolla så att stuprännorna är tomt där. Va, nu kommer ju hösten, och kommer regnet. Då måste man se till att det inte tar stopp och blir översvämning. Jag har tömt så mycket som jag bara kan här med slang från ventilerna vi har på systemet. Men det kommer ju, det sista som är i slangarna här nere liksom, det kommer ju komma ut någonstans. Då vill vi fånga upp det så att vi inte dräller överallt. Får vi köra med den här. Och i och med att det är sprit så det kan vi inte dumpa ut var som helst än, utan då får jag hälla ner det här i en slasktunna som vi kör undan sen så att det blir omhändertaget rätt och riktigt. Men nu kör vi igång här. Nu ska jag tömma det sista så vi kan byta de här slangarna. Och sen har vi den här gröna kabeln som hänger som en trött lian till den här testströmbrytaren. Ska vi bestämma onsdag? Jag ska höra, nu kommer Marco här. Vi behöver ju ha... Jag ska se, kommer han inte in? Hur skulle vi göra med de här strömbrytarna nu då, Schneiders? Tjena! Tjena, Robben. Tack. Nej, ja, men gör det. Ja, det är bra. Vad glad jag blir. Tack. Det var inte en liten tår. Vilka fina... Du ska få en sån här. Ja, trevligt. Ja, vi ska jobba lite. Ja, det ska jag. Är du med, Hampe? Ja, jag är med. Har du testat den här strömbrytaren nu? Hur känns den här touchbrytaren som vi ska... Är det den du vill ha, den som sitter där på väggen? Den här som man swipar ute på? Ja, den kan vi... Absolut, vi måste bara ta bort det här. För den går ju av och på. Den är ju sån här sensorkänslig just nu. Okej. Okay. Än om man går förbi så tänds det upp. Ja, exakt. Och släcks det och sånt där. Åh fan. Men det, jag tror att det går ju att ställa bort. Det behöver inte vara någon flashy sån där screen. Utan det kan vara knappar. Det ser jättefint ut och det... Kanske är funktionsdugligt för vissa andra, men jag är kids också. Ja, ja. Michael ja, Dorian där, vet hon fattar inte vad hon gör och sen så bara... Rickard hittade ett läckage i själva den här stora centralen. Heter värmecentral. Värmepumpen. Det är värmepumpen, precis. Det har varit läckage i en slang. Och det här har varit många, många år faktiskt. För att allt bara fyllts på och inte gjort någon felsökning egentligen. Så nu hittar Rickard där. Fantastiskt nog. En läckage precis där vi värmepumpen. Så det är jättebra. Det var väldigt kallt i huset ett tag. Så då gjorde vi en tillfällig lösning att vi drog på allting fullt. Så att det har varit väldigt varmt ibland sådär. För att öppna altandörren och sådär. Men nu får vi bukt på det här så att vi får... jämn för härlig värme. För den var också inställd på sommar. Sommar. Ja, så att jag tyckte liksom pumpen gick inte igång. Nej. Någonting. Så tänkte fan, men jag är ändå van med att den liksom mullar till ibland. Mm. Men då slog Rika på. Mm. Vinterläge då, så att då fick vi upp lite värme. Vi hade 17 grader här ett tag, men det var skönt. Men vi är ändå finnar, så vi fixar ju det. Ja, fan. Ja. Och så gör vi lite förberedande idag, så planerar vi inför onsdagen. Ja. Men vi går upp, jag har en speciell stege som du ska få använda, så går vi upp och kollar lite. Bra grejer. Jag skulle behöva göra nummer 2 på toaletten. Nej, du gör det du måste göra. Jag ska köra hängrännan. Den är ju bra. 46 år gammal. Tar aldrig slut med kiss och bajs. Så här ser man. Där är sprickan som är rakt över. Så den här som har gjort att det har läckt och att vi har tappat trycker på kalla sidan. Massa inställningsvarianter här som man ska använda sig av så man får den här liksom så stabil som möjligt. Du kan justera de här på alla möjliga håll och kanter. Upp så här. Inga konstigheter.
ser ju rätt bra ut här, men han får väl gå upp ett varv och bara titta. Det är bra om man spolar rent lite där. Det är massa löv och skit här, men jag tror han får fixa det där. Rickard, vad gör den här brinervätskan nu då? Alltså jag har inte förstått det, för den går ner i borrhålet. Gör den för att det inte ska frysa, eller? Ja, precis. Om det inte fanns någon, för det kan ju bli... säg att vi har ett par plusgrader nere i backen hela tiden. Ja. Om det går ner, det spelar ingen roll om det är 30 minus ute, vi kommer fortfarande ha ett par plus 20-30 meter ner. Men sen så tar vi den energin, den värmen, skickar in i värmepumpen, ja. Så har du kompressorn som använder den värmen för att få ut värme sen på systemet. Så då försvinner den, så det kan vara nära fryspunkten när det går tillbaka ner. Det kan till och med vara minusgrader på brinevätskan. Och för att vi inte då ska frysa sönder hela systemet så måste man ha sprit i systemet. För hade vi kört vanligt vatten så hade det fryst och så hade det spruckit, så hade allting gått sönder. Så då har man den här brinevätskan då. Okej, så det var det som jag trodde. Men det sjuka var när jag trodde när man snackade bergvärme, jag tror att man liksom skulle borra aslångt ner tills det liksom, inte lava kanske, men att det skulle vara asvarmt. Men det är bara några grader. Ja, det är bara några grader. Så, okay. Men det räcker. Ja. Värmepumpen behöver inte ha mer än så. Ny på jobbet. Ja. Fan, fattar inte. Den är jag. Den längst ner. Så. Fast jag är nyfiken. Jag frågar mycket. Men, ja, men... ja, du lär dig hela tiden. Svarnström. Hur funkar en sån här varm... varmluftspump. Värmepumpsberedare, eller den här? Det här är sån här som man sätter på liksom väggen som sprutar in... Även fast det är kallt ute så kan ändå spruta in varmt... Varm luft. Hur funkar en sån egentligen? Det är en kompressor där inne, va? Som komprimerar, är inte så, Rickard? Jo. Som komprimerar... Som en jetstråle liksom. På något sätt komprimerar och sen det förångas och det blir kyla eller så blir det värme. Beroende på hur det är inställt och vad som är temperatur ute och inne. Jag är inte så duktig på det där, men jag tror Rickard är jätteduktig. Vi installerar de här luftvärmepumparna, så måste du ha en kylteknikerutbildning. Okay. Så det är därför jag aldrig har hållit på med dem. Okay. Jag får inte. Samma sak med, om man ska hålla på med kompressorn här, så har vi gas där inne också. Så det där paketet får inte jag. Okej. Men det är den nu. Det kommer Filip hos oss för att göra. Så vi sätter ju honom på en sån här riktig kyltekniker-utbildning. Så han blir, under våren tror jag, är han nu utexaminerad kyltekniker. Och då får vi fylla på med gaser och grejer och kan serva, underhålla och laga, göra allt som behöver göras. Vi har ju såna här med lite dödskallar på. När det har gått riktigt illa på jobbet, då delar vi ut dem där. Nu går vi upp på taket med livet som insats. Nu kollar vi lite. Ja. Smutsa ner då! Jättefina dojer! Spikrar, stålhättar. Ja, det är spikskäl också. Absolut. Det är bra fäste, tänkte jag, så vi ska kolla på... Så att jag har inte använt det, jag tog precis ut dem här faktiskt. Nu är stålhättar och bra grepp och spikskyll. Fan, och lite namnskyltar och grejer. Ja. Jag behöver inga handskar. Jo, heller vill du ta. Det har suttit ett munstycke här, en liten pistol eller en sån här vridbart litet munstycke. Men nu har vi bara den här. Så nu ska de gå och kolla vart den kan ha tagit vägen då. Kanske ut i bon. Så det här munstycket, kan man inte bara klämma lite? Eller? Jag tänkte om du bara går upp och spolar av. Och sen så du ser att det rinner ner, spolar rent lite hängrännorna. Ja. Så vi vet att det funkar när... Nu regnet kommer. Bra, de här är uppsatta också. Snöskydden. Man liksom halkar så att de inte... Ah, det är bra dag, jag är bra fäste. Vart vill du att vi börjar? Längst upp. Nej, vänta, alltså att du bara börjar spola taket lite. Sen om du får ner mycket skit i hängrännen så får du liksom försöka... Det ser ganska bra ut, alltså det är inte så kanske mycket skit. Det är så mycket skräp. Nej. Det en väldigt fin utsikt härifrån. Morsans hus... ja, det är... Det är som det är. Nu drar de ju kommunalt vatten och avlopp där, så man skulle ju... Det skulle ju vara perfekt att bygga ett nytt hus där nu, men då får man ju bygga större. Men ja, efter coronapandemin här nu så är det inte så att skattkistan är inte väl över riktigt. Utan vi får se. Vad sa på sin tid? Det är solen också. Nu har jag fått bort de gamla slangarna och tömt på sprit. Så här såg det ut på insidan av isoleringen. Och det här var då på den inre, den lite längre slangen som inte har, vad jag har sett i alla fall, några trasiga delar eller någonting. Så ska vi dit med en avluftning här då, så att man kan lufta ur när vi fyller på där också. Så den ska dit där. Det är nästa steg. Jag vill få bort den gamla mutten och klämringen också.
Så att vi byter ut dem. Byter ut hela kopplingen. Nu måste man få bort klämringen som håller den här kvar. Nu får jag inte in den längre, så nu vet jag tusen hur vi är här. Stegen står stadigt. Ja, det gör det. Den är liksom... Gammal och rädd bara. Det är på riktigt här liksom. Det är ju stödben åt sidorna. Ja. Så. Åh, oh, jävlar. Det är... Jesus. Lite underhållsarbete som man ska... Vad har hänt? Alltså det är så här har ju suttit isolering va? Och ja. Så har det börjat läcka. Okay. Jag tror Rickard vet exakt vart det har läckt. Så rinner in under isoleringen och så börjar det rosta. Brinervätskan? Ja. Är det brinervätska som har runnit sakta då? Ja, precis. Är det vanligt? Alltså det är som sagt inte första gången jag har stött på det. Men jag hittade faktiskt en... Vad garvar du? Vad hände? Såg ut som en kuk. Är det Brian eller? Ja, det låter lätt, det lät bra. Är det Brian eller Betsa som har runnit ner eller? Ja, det är det. Så det här är mötte nummer har det, vad har hänt då? Kan det vara fel på batchen då som ni säger? Eller har det med värme och kyla att göra? Att det expanderar, drar ihop och expanderar? Eller brinervätska. Ja, brinervätska. Vad tror ni? Vad är brinervätska? Vad är det som har hänt? Kom gärna med lite idéer. Skriv något här. Har ni råkat på samma sätt själv? Skicka in lite bilder. Skicka till Marco. Många procent är det för? 95%. Det är lite inre han kommer fram. Det är så läkarsprit. Det här är nytt. Och det här är inte nytt. Det är så här det ska se ut. Ja. Isolerar man den här? Eller? Ja, precis. Ja. Men det är som du säger Håkan, va? Underhåll, kolla lite grann ibland. Men det är svårt att man tar koll själv. Ja, det är svårt att veta liksom en sån där grej. Att man ska kolla in där under. Ja, exakt. Varför blir det alltid en jävla lövhög där för? Jämt. Vet du vad jag tror? Är det som att det blir som en jävla virvel här? Yes, exakt. Jag vill spela PS5 kanske. Ta en halvtimme och... Med borsten. Ja, exakt. Du har ju alla grejer. Jag har alla grejer. Men det är sånt här skit också. Så fan. Ja, rensa ogräs. Ja. Irma då? Kan inte hon komma och hjälpa till lite? Ja, det ska hon säkert göra. Men hennes rygg är inte fixare. Ja, visst fan. Och vad ska jag göra då? Ska jag låta henne rensa? Jag ligger inne och spelar PS5. Den här cirkulationspumpen för brinevätskan då. Kalla sidan. Nere i barhålet. Den har ju rossat något fruktansvärt alltså. Man ser invändigt också. Ja, nej. Den här behöver vi helst byta ut. Men den skriker tydligen mycket på nätterna. Katten? Katten, för den vill ut. Alltså morsan får inte sova någonting. Åh, oh, fan. Så fast lite in den på toaletten då. Ta vattenspruta och skjut på det. Alltså att det är, ja. Lite sliten. Hundarna smiter ibland. Och vad jobbigt. Och några älgar på tomten också. Stora jävla älgar. Åh, oh, fan. Men ja, har inte du jakträtt? Så vågar inte gå ut. Har inte du jakträtt på tomten? Nej, inte på älg. Okay. Det är tilldelning. Men rådjur och sånt. Mm. Innan de har satt dit kommunalt vatten och avlopp så... Då är det jakt på tomten. Bra. Men så hon törs inte gå ut alltså? Nej, så jag har sagt det. Ta fram en kastrull och banka med någon slev och så ska jag bort. Nej, de ligger och sover där. Så att... Hej Irma, hej! Hej, hej! Hur är det? Jo, det är ganska bra. Ja. Har du några älgarna på tomten? Nej, inte nu. De har varit här två gånger. Två gånger, okej. Okay. Idag? Nej, det är kanske tre veckor sedan. Ja, det är så länge sedan, okej. Som sover här på gräsmattan och... Ja, just det. Sover de på gräsmattan? Ja, de bodde helt beträdigt där. Åh, oh, fan så. Och så var det någon älg som hade försökt attackera någon, va? Va? Någon älg som hade försökt attackera någon? Nej. Du sa att det var någon älg... Som hade försökt attackera någon i grannskapet som bor nära dig. Jo. Just det. Det var inte att den, han, vad heter, springa in i huset. Han springa in i huset. Ja, men det är lite snurrig i huvudet. Jag har sprungit ut den hunden igen hela natten. Ja, den har inte mått bra eller? Nej, fan. Nej. Den maken var helt lös. Okej, jag fattar. Du, vi tänkte komma kanske nästa vecka och kolla lite grann hur huset mår. Vilken? Nej, men ditt hus! Huset? Ja. Jag har ju inte tänkt att hur jag mår. Ja, men du... Men du nej, det är sekundärt. Nej då. Men vi tänkte kolla lite grann i vinden när det ser ut där uppe. För jag vet att du sa att det var mögel, trodde du, på sidan av fasaden där, vet. Absolut, vet du.
ser jävligt ut här bakom, vad heter, kamin. Fena är sönder här inne, kaminen. Jag har sagt det i många år att det är sönder. Har du bytt vattenfilter sen vi var där? Fråga Marco. Ja, Marco bytt Fråga Marco. Vet du, fråga Marco. Marco är husägare. Jag bara bor här. Ja, men du får, vi kommer förbi nästa vecka, så tittar vi lite snabbt. Onsdag tror jag. Onsdag, ja, på onsdag kommer vi. Och det blir intressant hos din mamma att se fan statusen på huset. Liksom. Ja. Ja, du förstår att du kommer aldrig bli av med, för som det hittar ju nya saker hela tiden. Ja, det tar aldrig slut, aldrig. Men ja, vad fan ska man göra? Jag har svårt att släppa. Det går ju liksom inte. Det börjar med att du skulle komma hit och fixa något småfix. Ja, gud. Vad är det, 2 år sedan eller? Ja, men det var någon liten skitgrej. Och sen dök vi på grävningen här ju. Det var ju det som började, va? Shit alltså. Ja, herregud. Det var riktigt 2 år, eller hur? Ja, det är det nog fan. Ja, jäkla sjukt. Alltså utan Svanström, halva huset skulle fungerat. Alltså det skulle ha varit... jag tror att barnen skulle sova i så vinteroveraller och sånt, för att värmen inte skulle funka. Nej, men det är otroligt och det är kul och tacksamt att Svanström är här. Och sen så är jag ganska nyfiken själv och får ju veta massa saker, och även ni som tittar. Så att det, men som sagt, för 2 år sedan började jag med en liten pryl som jag behövde hjälp med, och sen så har det bara... Ja, det är som ett träd som har blommat ut, och sen så liksom har det tagit olika grenar har... vuxit. Så att, ja, vi får se. Men nu är det ju egentligen, ja, nu kommer vi på det här felet också då, med värmepumpen som det gick roll på att kämpa med där borta. Men det är liksom, det är styrsystemet i ljuset och nya ljuskällor i form av LED och sådär. Så att det är någon dag kanske det är dags att klippa navelsträng. Jag vet inte. Från Svanström. Så jag hoppas inte det. Men det är mysigt när det kommer. Han har lite dåligt tryck i kranarna i huset. Och då kan det vara så att filtret är ensatt lite. Bra. Och då testar vi att ta bort ett filter och se om det blir lite bättre snurr på det. Så beställer vi lite nya. Ja, men jag vet att jag har filter någonstans. Vad är det här? Det är filter. Är det ett gammalt filter? Det är ett filter. Inte Marco, ingen aning. Hur fan skulle du kunna veta det? Jag tänkte att du är expert rörmökare, om du ser liksom om det här är använt, men det fanns inte. Jag lämnar er åt det här. Vi blir för många med 3 pers. Men du kanske kan hjälpa Rickard att skruva lite. Du har en skruvdragare där. Ja. Batterin på laddning. Tjock. Fyrväxlad då. Bra grejer. Fyrväxlad. Det kommer en luft där också. Kolla här. Ettan. Jaha. Tvåan. 3:an och 4:an. Nu kan de två mäcka vidare där. Det är för trångt och jag behöver inte vara här. Och Marco är jävla duktig på som hantverkare och hantlangare. Det funkar jättebra. Han blir koncentrerad och fokuserad när han ska in och göra en grej. Det funkar jättebra. Massor med gånger. Och, nej, han blir bara bättre och bättre. Så det där kommer funka jättebra med de två tillsammans. Jag måste åka på handlet. Håkan drar. Då kan Netflix på, ja. Det har hänt på gången. Bort är Marco? Så ligger jag på soffan och kommer Netflix. Jävla slapp. Ja. Ja, nu blir det ju bra fortsättning här nästa vecka. Vi ska ju sätta upp en ny radiator i bastuhuset. Vi ska byta ut värmepumpsberedaren. Vi ska fixa lite kablage och så in i Hanses hus. Och vi ska se till att det blir förberett för hösten här. Och sen ska vi hem till Irma och titta på hennes hus. Nu verkar det vara lite mögel och grejer där. Det verkar som att det är något vattenfilter som återigen inte bytt. Men vi tar det nästa vecka, så får vi se vad vi har för status på det huset. Det kanske börjar riva, vad vet jag. Nu åker jag på nästa jobb. Vi ses. En liten uppdatering här hos Marco då. Nu är reservdelarna på plats. Efter lite om och men. Och jag håller just nu på att spola slingan här då, så vi får ur all luft ur borrhålet. Och den står och går här. Tittar och kör. Men sen ska tillbaka med lite plåtar och allt möjligt. Men så här har vi dem. Här har vi
nya kopplingar, nya klämringar, rubbet, nya fina slangar. Där inne en ny fin cirkulationspump också. Så nu hoppas vi verkligen att det blir ordning och reda på det här. Det enda som saknas nu, det är lite isolering på det här. Så det ska jag fixa här innan vi startar igång allting. Ett steg närmare en fullt fungerande fin villa åt Marco. Tack för mig!